Jag tror inte jag kan se det liksom. Ja. Ah. Ja, men jag tänkte på sån där bounty dark. Nej, nej, det är det jag säger. Jag tror inte jag kan se det. Ja, ah, kanske en gång igen. Okej. Okay. Jag har lust att pröva igen. Hva er det du sier, André? Jeg hører bare lyder.